Vad är det med gamla klassiska tv-bord som gör att du alltid hamnar för långt bort? Glöm gamla invanda idéer, för nu presenterar vi TableMate. Det flexibla bordet som smidigt glider fram och gör det mer bekvämt för dig. Wow, that's wonderful. This is excellent, wow. This is perfect, it really is. Oavsett om du äter, läser eller spelar spel, TableMate har en genialisk design som gör att bordet lätt går att flytta. Du har dessutom en praktisk inbyggd kopphållare som håller sig rak oavsett hur du vinklar bordskivan. What do you think? That's very convenient. That's very convenient. The condensation isn't getting all over, making a mess. Bord med korstag fastnar lätt i mattan, men TableMates L-formade ben glider lätt fram över alla ytor. TableMate kan enkelt justeras i 6 olika höjder och 3 bekväma vinklar. Det är som att ha 18 olika bord på en och samma gång. Bordet är starkt nog att hålla över 20 kilo och glider fram med ett enkelt fingertryck. Fantastiskt! TableMate kan lätt förvandlas från ett läsbord till ett fikabord och tar väldigt liten plats. Kanten ner till gör att inget glider av och bordet kan användas på oräkneliga sätt. Fäll ihop din TableMate till ett platt paket och förvara det under sängen eller stapla dem i varandra om du har flera.